salen är så här fylld. Det här var ju gotländsk bladprall. Och jag vill börja med att presentera vår nya dirigent. Ny för i år, börjar med oss i januari. Det är Meri Frans och vi är jätteglada att ha henne. Och hon har lovat att fortsätta ännu i höst med oss. Det är Meri. Vi har två damer som kommer att traktera pianot. Först har vi Gerd Rosenberg som ackompanjerar oss i en sång. Varsågod Gerd. Så har vi en yngre dam, men också en dam. Och hon ska spela solo, Victoria Lasande. Och sist men inte sämst, två unga, vackra män. Det är roligt. Så vill jag säga något om vårt program. Vi har nu inte ett speciellt tema. Man kunde kalla det lite sådär musikalisk sillsallad. Vi har blandat allt möjligt. Vi sjunger lite årstids. Vi så kunde man kalla det mest vår, men lite höst också. Vi sjunger om kärgården. Det ligger oss nära. Vi tar lite kärleksmoll, vals. Den är lite mollig, passar oss bra också. Och så har vi vänskap förstås. Allt det här är ju någonting som jag tycker att gör en glad. Vi ville välja sån här som vi tyckte om att sjunga. Innan jag gör över att Meri så har jag tänkt här att jag skulle läsa tre utsagor ur Mark Levenguds bok. Gamla tante lägger inte ägg. Vi vet se vår, snart får vi se korna på grönbete. Hoppas vi, så att det blir så här utdöd ras småningom här uppe också. Det vet vi ingenting om ännu. Men de här unga under skolåldern, jag har valt tre. Det är August och det är Stefan, de två är 6 år. Och sist kommer sen alla 5 år. Och lyssna nu vad de skriver om kor. Kor har fötter redan när de är små kalvar. På våren skuttar de runt på frambenen för att de är så glada. Djuren styr med svansen och så bromsar de med bakbenen. Och sist kommer riktigt något djupblodande som har säkert foda mycket tankskärpa. Alla 5 år skriver som sagt. Det är de korna som springer omkring mest och skakar på sina juver som gör jord. Lilla fel.
andra är, ja, nu är det franska och går nu sen. Min franska är inte vad den aldrig har varit. Mon véritable amour, det blir väl ungefär min verkliga kärlek. Och maple leaf, bra, bra. Mm-hmm.